Det vi önskar är ju att väcka nyfikenhet från alla besökare, även de som har syn och hörsel. Och det gör också att på utställningen så kan man om man vill få låna svartmålade glasögon och öronkåpor så att man stänger av en del av de här primära sinnena för de flesta och just ger sig in i att faktiskt våga upptäcka med händerna, med kroppen. Och förhoppningsvis inte bara stå några meter ifrån verket utan gå nära, känna, vara nyfiken. Vi befinner oss just nu i Riksutställningars verkstad där projektet Kännbart håller på och jobbar. Det är konstnärer som i vissa fall har syn- eller hörselnedsättning, men tanken är också att det ska utmynna i en utställning som kan upplevas av personer oberoende av funktionsvariation. Så vi tänkte titta in och se lite vad som händer om de har några erfarenheter att dela med sig av. Vad håller du på med att jobba med? Jag jobbar med plåt och det är första gången i mitt liv jag ska göra det här nu. Mm. Har du själv någon syn- eller hörselnedsättning? Jo, det har jag haft. Så när jag var 18 hade jag körkort ungefär 4 år och sen fick jag lämna in. Så det är tunnelseende som jag har. Men här i det här projektet så har du behövt tänka på folk som kanske inte ser alls. Ja. Hur har du då förändrat ditt sätt att jobba? Jo, nu måste man tänka det att alsterna ska sännas. Och då ska man tänka hur det känns i händerna. Och min tanke var att det här ska bli rustigt i naturen. Och det kan kännas lite obehagligt, man får lite rust på sig. Och då får man tänka liksom alternativ. Och man kan låta plåtet vara som den är. Eller sen målar man, sprayar man den. Eller sen kanske man lackar den. Hur tänker du annars som ändå har liten synnedsättning när du går på konstmuseer eller andra museer? Vad har du för tips till dem? Eller känner du att de är anpassade för dig till exempel? När man tänker på museet, de har ofta ganska dunkel belysning. Men det beror på att de vill förvara grejerna. Och jag vet inte om det är det som gör att jag tycker deras tavlor är mörka. Och jag försöker inte så ofta. De gammaldags måleri som museet innehåller. Men när det finns hantverk och annat, då tycker jag att det är intressant. Och då brukar man ha vanligt belysning det mesta. Har en synskada. Så att jag ser bara på sidorna. I princip bara perifert. Och ändå inte helt, men sen några år tillbaks. Hur påverkar det ditt sätt att jobba som konstnär? Ja, alltså det är ju lite, alltså det blir ju ändå som att jag har, eftersom jag har varit fullt seende så har jag ändå liksom en, och fortfarande ser en del, så är det som att jag fortfarande har en fot kvar eller i den seende världen och liksom en i den, som säger, icke-seende eller blinda världen. Men självklart så är det ju liksom att jag måste kompensera, som man ofta snackar om, liksom hur det föder väl en slags kreativitet eller en slags problemlösning kring perceptionen och upplevelsen av omvärlden och likaså konsten eller mitt skapande på det sättet. Får jag bara fråga, hur upplever du själv? Går du mycket på konstmuseer eller andra museer? Alltså eftersom jag har ägnat mig de senaste åren åt mestadels dans och scenkonst på det sättet, så har jag väl inte haft den tiden och gå till konstgenren på det sättet. Eller liksom det blir lätt att man rör sig inom sin krets. Men sen har jag börjat samarbeta med en del konstnärer och då blir det väl att jag har fått en mer ingång den vägen till att försöka uppleva mer konst och få lite mer referenspunkter och sådär. Men det är absolut otroligt svårt. Jag funderar ju om jag går på Moderna Museet, hur ska jag göra då för att uppleva verken? Är det någon mening för mig att gå liksom? Eller det är klart det finns många verk som inte är baserat på en visuell upplevelse, men samtidigt så kanske det är någon text som jag måste
vill läsa eller någon knapp jag behöver trycka på för att få igång ett verk eller så här. Som personligen för mig så tänker jag väl att mitt eget verk eller min egen idé inom det här arbetet ska vara att skapa en lyhördhet eller nyfikenhet, men också en slags starkare uppmärksamhet på vilket sinne som ligger i fokus. Om man visar någonting kroppsligt eller rörelse eller dans på scenen, eller liksom jobba med ett objekt, hur det låter eller hur det känns, mer än att bara titta på det. Eller som nu när jag jobbar med det med knallblått ljus och ska måla det knallblått, så blir jag väldigt stimulerad, för att blått är den, jag ser bara blått och rött. Så då blir det som att jag ger tillbaka lite till mig själv. Liksom att, för att det är så många gånger jag känner att jag saknar eller att jag bara får fragment i upplevelser. Och nu får jag väldigt mycket helt plötsligt.